Det här är Ekots lördagsintervju i Sveriges Radios P1 i poddversion. Intervjuare Thomas Ramberg. Välkommen hit näringsministern. Tack så mycket. Maud Olofsson, också vice statsminister och Centerledare. Om, om vi ska bara beskriva läget här. Alltså enbart Volvo personvagnars varsel beräknar IF Metall ska drabba uppemot 10 000 människor. Vilken är regeringens uppskattning? Vi har inte kunnat göra en sån uppskattning därför att vi vet inte hur det slår när det gäller leverantörer. Men jag tror att det kommer, att komma, inte bara på grund av Volvo utan också på grund av andra uppsägningar, fler varsel här framöver. Förra månaden så varslades enligt Arbetsförmedlingens siffror 8 000 personer. Mm. Nu i oktober hade vi efter bara åtta dagar över 6 000 och då är inte Volvo-varslet ens inräknat. Nej, och det speglar ju den oro som finns på marknaden. Jag pratade med Volvos vd eh, Leif Johansson som beskriver att eh, de har lastbilarna färdiga ute på Parkeringen De är målade och klara och ska levereras till kunderna. Men kunderna ringer och säger att kredit, vi har kredit kapital så vi kan betala. Så låt dem stå kvar på parkeringen. Och det är klart att den globala finansiella oron sätter sina spår. Och det gör det hos privatpersoner, det, gör det hos företag och det, gör det hos banker. Och då eh, låser sig hela ekonomin. Så att, eh, vi har ju på grund av den globala oron också eh, bekymmer när det gäller eh, möjligheterna för företagen att, att utvecklas och, och skapa jobb. Frågan är hur historiska nivåerna är. Alltså en annan siffra från, eh, arbe eh, från Arbetsförmedlingen handlar om att arbetslösheten ökar från augusti till september. Det är väldigt ovanligt. Det har inte hänt på 27 år. Nej. Eh, ni trodde redan i, i de prognoser som fanns i budgeten då för en månad sedan att arbetslösheten skulle stiga till närmare 7 procent under valåret 2010. Nu säger Konjunkturinstitutet, att det kan gälla redan till våren. Vad tror du? Ja, det är så svårt att förutse och spå just nu, och beräkna, ska jag säga. Därför att Med den globala finansoron så tror jag ingen regering kan säga så särskilt mycket säkerställda siffror när det gäller sysselsättning och tillväxt. Utan Det det handlar om nu det är ju att se till att få en, en stabilitet på den finansiella marknaden så att bankerna börjar och, och låna ut pengar igen och att vi får en, en normal kreditgivning. Får... Där är vi ju inte än. I det här läget får ni kritik för att inte göra något. Ni hänvisar till den budget ni har lagt tidigare i höst men ni tar inte till nya åtgärder efter den senaste tidens kris och varsel, till exempel inom bilindustrin. Då. Och när det gäller Arbetsförmedlingen som nu satsar i Västsverige så handlar det om pengar som redan fanns, påpekar då de här kritikerna. Göteborg kommer till med kritik från borgerliga kommunalråd som kräver att ni genomför en mer aktiv, mer offensiv politik. Hur bemöter du den kritiken? Ja, Skulle jag leva i något land idag eh, där det är någorlunda stabilt så skulle jag välja Sverige. Och jag ska säga att Som minister så är jag otroligt glad över att jag har gjort det jag har gjort under de två år som har varit. Vi har skapat stabila offentliga finanser. Vi har skapat en grund för, för tillväxt och utveckling. Eh, vi har minskat utanförskapet med 180 000 personer. Och sen Till det har vi budgetregler som, som stramar åt och håller ordning på plus och minus i, i, i budgeten. Eh, och Vi har finansiella system med Riksbank, Riksgäld, Finansinspektion och andra som, som sköter eh, den delen. Nu beskriver du vad ni har gjort. Kritiken handlar om att ni inte har ett program för att lösa just det som akut har uppstått nu. Fast om man klarar stabila statsfinanser, om man har en god tillväxtpolitik, om man stimulerar människor att arbeta, om man skapar trygghet för företagen att vilja anställa och utvecklas i Sverige. Det är den bästa grund vi har för att möta alla andra kriser. Eh, sen har vi i budgeten mycket offensiva Åtgärder. och Det som är anmärkningsvärt tycker jag är att den kritiken då som kommer från bland socialdemokratin, då ska man ju veta att i deras budget som de precis har lagt så spräcker man utgiftstaket. Alltså det tak som riksdagen faktiskt har fastställt. Det spräcker man i den budget som man presenterar när det är global finansiell kris. Så att kritiken från det, det hållet tar jag väldigt lätt på. Sen vet vi att behöver vi genomföra fler åtgärder har vi marginaler att göra det. Vad skulle det vara? Ja, det kan vara allt ifrån mer utav utbildningsinsatser, mer utav stimulans till företagen, eh, mer av infrastruktursatsningar, mer satsningar för att få fram eh, mer av energiproduktion och så vidare. Så varför, det finns rätt mycket att göra. väntar ni med sådana besked då, när det efterlyses nu? Eh, men det handlar ju också om förtroendeskapande i de här oroliga grupperna som finns till exempel i Västsverige i det här läget, att få någon sorts besked om att något ska hända? Men det finns en väldigt kraftfull verktygslåda i den budget som vi har lagt. Den ena delen handlar om kraftfulla infrastruktursatsningar på 1,7 miljarder. Det är kraftfulla satsningar på utbildning med yrkesvux, yrkeshögskola, ki utbildningar och annat. Det är kraftfulla satsningar där vi kan använda överblivna resurser i Arbetsförmedlingen till att styra om till de orter som har det besvärligt. Och Vi har också kraftfulla satsningar på forskning och innovation. Så att regeringen har ju förutsett att vi kommer att få problem. Och är det så att vi behöver göra mer så har vi resurser att göra det. Eh, och Det är det som ska skapa trygghet hos dem som idag blir arbetslösa. Att, att veta att ja, men det finns resurser. Vi ska organisera oss på ett bra sätt så att vi finns nära människorna och att vi kan hjälpa dem eh, när man blir arbetslös att hitta ett nytt jobb, eh, hitta en utbildning, kanske starta ett eget företag. Men att sammanfatt... att det ska funka. Sammanfattningen här är att i nuläget så bedömer du att ni, det ni gjorde i budgeten, det räcker. Skulle det behövas något mer så är det i så fall i framtiden. och då kommer beskeden om det då. Men Kom ihåg att den här budgeten som vi presenterade för några veckor sedan har ju än inte börjat gälla. Men den presenterades innan vi här... såg de här stora varslen. Ja, men vi har ännu inte använt en enda krona från 2009 års budget. Och låt oss använda de resurserna först innan vi ser att vi behöver tillföra mer. Men det finns en beredskap hos regeringen och det är den viktigaste signalen. Att Behövs det göras mer på olika områden så har vi både pengar och resurser och beredskap att göra. Det. Och det är den signalen som är, är viktig för alla att få. Varför vill ni inte tala med oppositionen om den här krisen? Därför att, eh, först och främst har vi koncentrerat oss på att prata med de som berörs. Jag träffade de fackliga organisationerna nere i Göteborg. Jag träffade Volvos ledning. Jag har pratat med delar av fordonsindustrin med underleverantörerna. Jag hade samtal med alla kommuner i Västra Götaland och Kalmar. Och, eh, Blekinge igår, de centerpartister som jobbar där. Så vi har koncentrerat oss på att prata med de som berörs. Sen är det ju bara så att Socialdemokraterna saknar ju trovärdighet därför att man nu presenterar en budget där man spräcker budgettaket med, med över 30 miljarder kronor. Och Jag har sagt att ska jag lyssna på, på några som vill föra fram åtgärder då måste du ha två eh, regler för det. Det ena är att det ska vara jobbskapande. Och Det andra är att man ska följa budgetreglerna. Vilka regler? Att vi har ett utgiftstak. Men vad är det, vad är det för utgiftstak. regel som säger att inte oppositionen får lägga en budget med ett eget utgiftstak? Ja, Det är ju så att vi har beslutat i riksdagen om ett utgiftstak 2009 och 2010. Och då gäller det utgiftstaket också oppositionen. Eh, och sen kritiserar ju Socialdemokraterna Vänsterpartiet då för att Men inte regler, följa budgeten. Men regler låter juridiskt. Det, tar... Ja fast vi har kommit överens om... Var, kan du vara lite mer specifik? Vad är det för regel? bestämmelser som säger att inte Socialdemokraterna får presentera en egen utgiftsnivå i sin oppositionsbudget. Vi har ju efter krisen 94-95 fastställt vissa regler för hur ja, vi för hanterar budgeten. Budgettak är en sån regel. det? Finns, ett det? Alltså, som... finns det en juridisk regel som säger det? Ja, det finns ju ett riksdagsbeslut, och det är det högsta beslutande organet vi har. i Sverige. Och de har ja. fattat beslut om ett budgettak som gäller för 2009 och 2010. Eftersom, och då eftersom jag, jag att... hörde att du sa så här i veckan i Aktuellt att det var ett regelbrott att göra på det här viset så ringde jag upp Per Molander, som är en av de som har konstruerat de här reglerna. En gång i tiden. en han kände inte igen att det skulle finnas något juridiskt hinder. att göra så här. Det här är en politisk frivillig överenskommelse. Som man har. Det, det, man kan göra. Vem som helst får ju föreslå vad som helst i riksdagen. Och om man vill ha en viss utgiftsnivå på sin oppositionsbudget så är det tillåtet. Men, Absolut. Det, men det, ja, men det, varför, det, skulle, varför skulle de anpassa sig till politik? Men det är ju så att det är riksdagen som har beslutat att vi ska ha budgettak som ser ut på ett visst sätt under 2009 och 2010. Riksdagsmajoriteten som du företräder? Ja, ja, men, ja. men det, men det, också, det är också ett för att skapa var... trygghet i, i den ekonomiska politiken. Okej, och då kan jag konstatera politisk... att eftersom, eftersom Socialdemokraterna eh, ju har lovat så mycket utgifter så är man ju tvungen att spräcka budgettaket för att överhuvudtaget kunna leverera alla sina löften. Och det, det, det skapar ju en, en bristande trovärdighet i, i en ekonomisk situation där vi har finansiell oro. Därför, att då vara beredd att sätta igång sedelpressarna. Och därför vill ni inte prata med Socialdemokraterna om hur man ska lösa den här krisen. jag, jag ser på Ledarsidan på den största borgerliga tidningen skrev igår- att statsministern uppträder mer som en grälsjuk partiledare än som en krishanterare. med säker överblick. Ja, men det är ju viktigt att säga att säga Vi kommer att lyssna på alla goda idéer men det måste leda till att vi får fler jobb. jobb Politiken måste vara inriktad på det. Därför att, eh, både den finansiella oron också begynnande lågkonjunktur, eller, lågkonjunktur som vi har, det måste ju innebära att vi använder alla våra resurser till att skapa jobb. Men det är också viktigt att vi håller ordning på plus och minus och att de regler och de beslut som vi har fattat faktiskt också följs av både regering och opposition. Och Jag kan bara konstatera att det är klart att om man har väldigt mycket löften som Socialdemokraterna har haft under lång tid, då är man ju tvungen att ta till detta. att spräcka Men nu talar du om Socialdemokraternas utgiftstak. Jag talar om det faktum att ni inte vill tala med oppositionen om hur man ska lösa den här krisen som de har bett er om. Alltså den största borgerliga dagstidningen skriver att, att det, ni uppträder mera som grälsjuka partipolitiker än som krishanterare. Om din egen insats skriver DN, Maud som gör inte läget klarare när hon på besök hos Volvo räknar upp allt som fanns till hands. Belåtenhet och en attityd av läget i vår hand är regeringens inställning den träffar inte rätt, för att uttrycka det försiktigt. Det skriver alltså en tidning som normalt gillar dig. Vad va tar du till av den kritiken? Ja, men det är viktigt att säga så här. Dels har vi skapat trygghet med den budget vi har presenterat. Med infrastruktursatsningar, satsningar på forskning och innovation, sänkta skatter för företagen med 16 miljarder, eh, bättre åtgärder för att möta utbildningsbehov och annat som finns framöver. Alltså det, det är en kraftfull budget som vi precis har presenterat. Och det skapar ju trygghet att, att ha en sån budget till i grund. Sen har vi tydliga marginaler om, om det behövs göras mer. Och det är klart att Vi är beredda att lyssna på både företag, och anställda och fackliga organisationer om de kommer och säger att ja, ni borde ändra arbetsmarknadspolitiken lite grann eller vi behöver utbildningssatser av, av den här karaktären. Men än har vi inte sett no den, den typen av förslag. Det som oppositionen har lagt som förslag, framförallt socialdemokraterna, det är ju mer av höjda bidrag, det är mer av ansåtgärder och annat. Det är det som är lösningen. Och mer Ta paket. Och Då säger vi, nej, men också i kris måste våra myndigheter, våra organ som vi har utsett att möta eh, arbetslöshet, eh, sjukdom och annat de måste finnas på plats och hjälpa människor. Och Det är därför vi har utsett de här samordningspersonerna att regionalt och lokalt samordna insatserna så att människor får hjälp. Och det tror jag de förväntar sig av oss. Inte paket som vi lovar på den ena orten efter den andra som dessutom har ett rätt dåligt resultat om man tittar bakåt. Utan mer av strama upp och se till att våra organisationer och myndigheter är proffsiga när de ska möta människor som blir arbetslösa. Lokal samordning av resurser som redan finns. Men det här är en landsomfattande kris, kanske om några månader. Ja, fast det, det drabbar ju några orter väldigt mycket mer än andra. Vi har erfarenheter från Norrsundet när Stora Enso sa upp och la ner sin fabrik där landshövdingen fick samordningsansvar. Där man samlade företag, fackliga organisationer, kommunen, ideella organisationer, länsstyrelser, myndigheter. Och så satte man sig tillsammans och sa, nu ska vi lösa det här och så ska vi använda de resurser som finns för att hjälpa människor. Och efter, alltså mellan januari och april så hade hälften eh, ungefär av de som hade blivit arbetslösa endera fått jobb eller gått till annan verksamhet. Och jag tror att vi, vi ska veta att det finns mycket resurser i våra system men de måste samordnas så att inte människor behöver springa mellan olika system eller hamna mellan stordarna. Det är den trygghet som vi har skyldighet att skapa. säger Maud Olofsson, näringsminister i programmet som heter Ekots intervju där hon är gäst idag. En volvarbetare som går från jobb till a-kassa, vet du hur mycket pengar hon förlorar på en månad? Nej, det... Jag tror att de berättade det, men... oh! om man går från, De får gå från en inkomst på mellan 25 000 och 30 000 mm. i månaden beroende på vad man har för arbetstid och så där, till ungefär 15 000, som ju är de maximala a-kassan hamnar på. Det handlar alltså om 10 000-15 000 i lägre inkomst per månad. På vilket sätt ha, har... Den arbetslöshetsförsäkring som ni har inrättat på vilket sätt har den förberett löntagarna för en lågkonjunktur med hög arbetslöshet som vi är på väg in i? Man ska ju se hela systemet. Det viktigaste för oss är jobbpolitiken. Och då, Om man skapar fler jobb att gå till då ökar man möjligheterna för dem som tappar sina jobb att gå till andra jobb. Om man tror att det är ett nollsummespel där det bara är att fördela rättvist mellan olika personer så, så är ju inte det vår Inställning, utan Det gäller ju att få fler att vilja starta och driva företag. Fler att vilja anställa fler. och det är den tryggheten och den, den tillväxten som vi ju har skapat genom att det har till exempel bildats 20, 000, nej, 20 mer företag under förra året jämfört med, med tidigare år. Eh, och då ska vi matcha, hjälpa människor som blir arbetslösa, matcha dem till andra jobb. Eh, infrastrukturinvesteringarna är ju ett bra exempel på att ta till i lågkonjunktur. Där om man förlorar jobbet på ett ställe så kan man gå till ett annat jobb. Eh, utbildningsinsatser om vi håller oss till ja, ett ögonblick. Då. Alltså en halv miljon har lämnat den här försäkringen helt under mm. er regeringsperiod. De andra har fått högre avgift, lägre ersättning... Ström. Alla har inte fått högre avgift. Många har fått högre avgift. Särskilt grupper som tjänar ganska lite. Hotell och det, det är framförallt så grupper som har hög arbetslöshet i sin a-kassa. Ja, mm. ofta tjänar de ganska lite dessutom. Mm. Lägre, ersättning. lägre ersättning efter en tid och regler och så vidare. Så på vilket sätt gör detta människorna bättre förberedda för att gå ut i arbetslöshet i den här situationen när massarbetslöshet hotar, när det kommer av andra skäl om de, utifrån en finansiell kris. Men om ingångsvärden är att, att det är bara bidragssystemen som skapar trygghet, då tycker jag att man har fel ingångsvärde. Bidragssystemen ska finnas där som en, en eh, reserv när jag blir arbetslös, när jag blir sjuk och en trygghet för att, att klara den perioden som är mellan arbete och ett nytt arbete. Men det viktigaste som vi har inriktat oss på, det är ju att den perioden ska vara så kort som möjligt. Snabba insatser, snabb hjälp med matchning, individuella program så att var och en efter sin mina förutsättningar kan gå till ett nytt jobb eller en utbildning. eller annat. Och jag tycker att vi har under lång tid diskuterat dessa bidrag och det är också en, en gammal socialdemokratisk tradition. Medan jag menar att det vi ska fokusera på, det är ju hur skapar vi en arbetsmarknad där, där det inte är katastrof om jag tappar ett jobb därför det finns nya att gå till. Och Där finns det ju andra länder som har varit mer framgångsrika än vad vi har varit. Nu kommer ju en politik som innebär att vi stimulerar företagen att anställa vi stimulerar människor att, att byta eh, yrken. Vi stimulerar med utbildning som gör att ha ett annat ett yrke som inte är ett bristyrke men skulle vilja utbilda mig till någonting där det finns mer gott om arbete Ja, då finns det möjligheter att göra det. Frågan här är ju om a som den ser ut idag passar för den situation vi håller på att håller gå in i. Alltså det var, syftet med den eh, nya utformningen från er sida var ju att öka utbudet av arbetskraft. Att fler aktivt skulle söka de jobb som faktiskt finns i en högkonjunktur. Mm. Men alltså, vilket behov finns det av det nu? Men Man kan inte se bara a-kassan som en isolerad del av en samhällsekonomi. A-kassan finns och ska också utformas. Min ja. fråga till dig är den optimalt utformad för att gå in i en lågkonjunktur där många blir ställda på gatan och kanske inte kan få något jobb även om de anstränger sig mycket för att försöka få det. Men man kan inte se a-kassan isolerad till allt annat, även om du skulle vilja det i den här utfrågningen. Utan det handlar ju om vad, vad hjälper vi människor med? Har vi tidiga insatser? Sen ska man komma ihåg att många av de som blir arbetslösa idag har ju avtalsförsäkringar som, jag, som träder in. Och där vi ju ser att det är goda resultat på de insatser som man har gjort i Trygghetsrådet och, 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 och 80-85 procent av dem aldrig kommer till arbetsmedling eller till arbetslöshet, utan faktiskt får ett nytt jobb. Frågan tycker att, det är att bli rätt... ganska konkret. Om vi tar de här Volvoarbetarna som exempel, 10 15 000 mm. mindre inkomst, kanske har ett radhus som inte går att sälja därför att fastighetspriserna rasar, kan alltså inte rädda sig undan den vägen, hamnar kanske i en lånefälla istället. Alltså, vilken positiv funktion fyller det för arbetsmarknaden och för sysselsättningen att de hamnar i det läget nu? Men det som har varit viktigt för oss är dels att skapa en, en a-kassa som inte är en evig försörjning utan som är en, en tid eh, där man använder under en övergångsperiod till ett nytt jobb. Eh, och Där drivkraften är att fa man faktiskt ska ta sig från arbetslöshet till ett nytt jobb. Det ska matchas med myndigheter i form av arbetsförmedlingar och andra som möter människor och ser hur kan vi matcha dig till en ny arbetsgivare? Hur ska vi kunna hjälpa dig med kompletterande utbildningar? Ska du byta utbildning? Och Alla de förslagen och de sakerna håller vi också på att genomföra. Och det tredje som ska vara, det är ju en, en politik som innebär att om jag tappar ett jobb på ett ställe så finns det andra jobb att gå till. Och vi behöver ju i Sverige ytterligare insatser eller en, en attityd till att vi fler vill starta och driva företag. Därför det är ju bara genom tillväxt i företagssektorn som vi också kan skapa de nya jobben. Och det är det som ska, ska, kan skapa trygghet hos människor. Om, om någon industri läggs ner så finns det andra att gå till. En borgerlig kritiker från i veckan eh, säger så här, det får vara rim och reson i det här med arbetslinjen. Karina Liljesand, hon är ett av de borgerliga kommunalråden i Göteborg, kristdemokrat. Hon räknar ut att 3 000 arbetslösa Volvoarbetare kanske drar med sig 15 000 andra i olika led. Och så säger hon, det är orealistiskt att kräva att arbetslösa ska flytta dit jobben finns. Ska 18 000 personer flytta från Göteborg? Och hon säger till Göteborgsposten att regeringen måste ompröva sin politik i ljuset av de här nya omständigheterna. Det är svaret på det där också det är naturligtvis, ska inte 18 000 flytta? Men det är ju vår politik, om man tittar på de infrastruktursatsningar som vi gör. De har vi ju riktat rätt mycket till den här regionen, 1,7 miljarder. Det är klart att det kommer att ge nya jobb. Låt mig ta mitt område som är energisektorn där vi ser att det utvecklas mycket av förnyelsebara energikällor där man investerar nu. Det är också i andra jobb som, som kan erbjudas. Yrkesutbildning inom komvux, kvalificerad yrkesutbildning det är ju kraftfulla insatser som vi nu kan ta till och använda och som finns redan i budgeten som möter detta. Sänkta skatter för företagen med 16 miljarder kronor. Ja, det är klart att det påverkar de här underleverantörerna och alltså småföretagens möjligheter att, att behålla arbetskraften att kanske till och med anställa nya. Vad händer med och dem? Det är det, det är det som är viktigt. att... Vi har lämnat tiden när vi jobbar med paket av olika slag därför att det gav inget bra resultat. Det var lånade pengar, det var flyttade pengar. Det vi gör, det är riktiga pengar. Det är långsiktiga lösningar för att skapa både trygghet här och nu i det korta perspektivet, men också skapa någon slags framtidstro i att jo, men om vi investerar i forskning och utveckling, om vi investerar i infrastruktur så, så är det bra nu, men det är också bra för kommande generationer och kommande företag som ska skapa de framtida jobb. Sen är det många som är helt utan skydd. Alltså, sen ni höjde avgifterna till a-kassan så en halv miljon lämnat den och ni har dessutom nyligen deklarerat att ni inte tänker erbjuda dem obligatorisk eh, arbetslöshetsförsäkring. Hur, hur bra är det i ett sånt här läge då att en halv miljon står helt utan försäkring? Fast i den här budgeten vi presenterar så har vi också sänkt avgiften. Och vi har underlättat för de som för människor... har a-kassa sänkt ja, avgiften med 50 men, kronor, ja, men de som inte har någon annan. Nej, men vi har också underlättat inträdet i a-kassan i den senaste budgeten. Så vi gör två saker. Vi tycker inte heller att det är bra att, att människor lämnar a-kassan. Men vi, å andra sidan så tycker vi att det är viktigt att a-kassan har en funktion som en övergångslösning i en tid när man, man blir arbetslös. Men, men jag tror att väldigt många som har provat på att vara arbetslös inte nöjer sig med att bara ha en a-kassa som, som ger en, en försörjning i ekonomiska eh, läget utan också vill ha ett nytt jobb, vill ha hjälp att komma tillbaka till arbetsmarknaden. För det mest demoraliserande, det värsta som drabbar människor det är ju att man månad ut och månad in går utan att få ett jobb. Och vi tycker inte att det är bra. Rätten till arbete är någonting grundläggande och det tänker jag slåss för. Vad ska du åt den här finanskrisen då? Jag tror att det behövs mer utav globala överenskommelser och inte minst europeiska överenskommelser. Jag tycker att man borde ha regler för hur länder, och ta Europa, då, hur man finansierar banker, hur man ser till att garantera att bankerna fortsätter sin utlåning. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi nu ökar pressen inom den europeiska gemenskapen för att hitta ett sådant system. Vad är det för regler du tänker på? Ja, till exempel hur utformar man eh, olika former av bankgarantier? Därför att, eh, om olika länder gör olika regelverk så flyttar man problemen mellan varann. Eh, och Därför så tror jag att det behövs ett krafttag på europeisk nivå så fort som möjligt för att, att möta detta. Sen tycker jag också att det behöver kompletteras med krav på banker. Därför att Om vi från staterna går in och ser till att vi, vi har ett bra regelverk för detta, det är gemensamt, det är spelregler som alla kan följa och som är eh, transparenta och öppna, då måste vi kombinera det med ökade krav på bankerna att också låna ut pengar till företag, till enskilda. För nu, nu har det precis stoppat upp. Eh, och Sunda företag som behöver pengar och kapital får idag inte låna upp eh, i, som läget ser ut idag. Hur skulle man kunna utforma såna krav? Ja, det handlar ju om att vi, vi ska komma överens eh, om spelreglerna eh, mellan de europeiska länderna. Att Vi ska eh, tala om att så, när det är banker i kris... Eh, det kan handla om eh, insättningsgarantier det kan handla om, om olika, for, olika former av bankgarantier. Och så, vidare. så ska de se ut på det här sättet. Eh, och det är inte så att Vi vill flytta problemen mellan de här olika länderna. utan Så här ser spelreglerna ut. Eh, och sen också att som jag säger, kombinera det med krav på banken att faktiskt öka utlåningen så att vi får snör på det här igen. Därför att Som det nu är, om vi, vi fortsätter utan de här globala överenskommelserna så kommer ju hela eh, företagssektorn och ekonomin att stanna upp. och Det har ju ingen eh, önskat sig och ingen någon glädje av heller. Hur skulle man kunna eh, utforma krav som mer eller mindre då? Om jag förstår det rätt, tvingar bankerna att låna ut pengar till företag? Fast jag tror att Det handlar om överenskommelse, Därför att Om vi skapar trygghet i banksystemet... Om Europas länder säger att så här ska regelverket se ut. Det här är vi beredda att göra för att, att säkra upp att det finns en, en fungerande finansiell marknad. Då är det inte mer än rätt att vi också ställer krav på bankerna. För Det är ju inte ökade vinster vi vill skapa i, i bankerna utan det är ett stabilt finansiellt system som fungerar och som ger krediter till till personer som vill köpa en lägenhet eller företag som vill investera i sina företag. Och jag tror att det är viktigt att både regelverket, våra myndigheter signalerar detta men det är också viktigt att bankerna signalerar ut att vi är beredda att, att ta de lån och de krediter som krävs nu för att få fart på ekonomin igen. På vilket sätt driver regeringen den här frågan i EU? Då? Vi driver den mycket hårt i våra diskussioner med de övriga finansministrarna. Och jag hoppas inom den närmaste tiden att vi ska hamna i ett läge där vi kommer till en lösning. Därför att nu är det bråttom. Innan allt stannar upp, globalt sett, så måste Europa ta sig samman och leverera en gemensam lösning. Uppfattar du det här som många har sagt som en vändpunkt? Att avregleringarnas tid är förbi? Nu, nu kommer vi att gå åt andra hållet? Nej, jag hoppas inte det. Och jag hoppas verkligen inte att det leder till mer av protektionism heller. Därför att Men nyss eh, efterlyste har... du regleringar. Alltså... Är inte det ett exempel på det? Ja, fast det, det är ju en, vi vill ju ha en, en finansmarknad som fungerar väl och inte bara är landbaserad, utan som är, är välfungerande. Men det, det är klart som i allt annat så behövs det ett regelverk. Vad händer om vi får en finansiell kris? Vad kan regeringarna göra då? Och det är ju för att få en ordning och reda i detta så att alla banker vet att detta gäller i Europa. Det är ju det som behövs för att skapa en trygghet i det här systemet. Sen hoppas jag också att den här finansiella krisen kan leda till att vi också blickar framåt. Om vi tittar historiskt så har det ju varit så att vid den här typen av kriser så har man i nästa steg fått någonting oerhört positivt. Och jag tror att det är viktigt också att vi som land fungerar, funderar. Vad kan vi nu göra för att, att möta framtiden? Och jag tror att Sverige har har väldigt goda förutsättningar att till exempel möta klimathotet med tillväxt inom områden som, som eh, passar för att, att eh, den efterfrågan som finns glo globalt på bra energilösningar och energieffektivare produktion och annat. Eh, och, och, och visionen om det hållbara samhället skulle ju kunna vara ett, ett mycket bra uppdrag för eh, ett land som Sverige att, att jobba med. Några korta frågor till sist, Maud Olofsson. Eh... EU och jämställdheten. När Margot Wallström lämnar jobbet som svensk EU-kommission nästa år, ska hon efterträdas av en kvinna? Ja, det, vi har inte diskuterat det än. Utan, eh, vi ska ha en kandidat som fungerar väl och som har förtroende i den europeiska kretsen. Det gäller även de här nya toppposterna som ska inrättas i EU. Att det, det har inte så stor betydelse för dig vad det är för kön, utan det är person. Jag förstår mig rätt. Jag tycker alltid att det är bra om det är kvinnor. Jag har inget problem om det är en majoritet kvinnor heller. Och jag har drivit i, i min liberala grupp att det är viktigt att vi lanserar också kvinnor på de här posterna. Det kan inte vara så att europeiska gemenskapen och det samarbete vi har bara omfattar män i de ledande positionerna. Eh, vilka politiska frågor där ni i den borgerliga alliansen inte är eniga måste ni lösa innan ni kan gå till val 2010? Ja, jag har ju sett att vi har eh, löst egentligen alla frågor som eh, både omgivning och eh, partier har trott varit väldigt be besvärliga. Så att Jag förutser att vi kommer att lösa alla de frågor som... Men Frågan står för var vilka för. det är ni behöver lösa? Ja, vi, vi har ständigt frågor som behöver lösas. Vilka? Jag, jag, Ja, Det är, det är inga, inga speciella frågor, tycker jag. Utan Jag vet att vi har ett verktyg och ett sätt att samarbeta som gör att vi kan lösa dem. Det vi bestämde hemma hos mig, med att alla ska bidra alla ska vara med och, och lösa frågorna Det har ju fungerat som regel hittills och det kommer att fungera framöver också. Så att Jag tycker det inte det finns några frågor som är mer problematiska än andra. egentligen. Jag frågar... Till exempel brukar kärnkraftsfrågan dyka upp. Behöver ni ha en gemensam kärnkraftspolitik inför nästa mandatperiod? Jag tycker Jag Du begränsar eh, frågan, väldigt mycket därför att det handlar om energipolitiken. Eh, och det som händer nu är att Vi har en energiöverenskommelse och en klimatöverenskommelse på europeisk nivå som kommer att sätta ramarna för vad det är som Sverige och andra länder ska göra. Och då handlar Det handlar om att minska koldioxidutsläppen men också att öka andelen förnybar energi, att öka energieffektiviseringen och att, att öka andelen förnyelsebara bränslen. Vad är svårt vi ska på, reagera den enkla på frågan om ni de behöver delarna. ha en gemensam linje om kärnkraften inför nästa... Har man något period eller inte? Jag tycker vi behöver ha en långsiktig energipolitik. Behöver ni ha en gemensam behöver, linje om kärnkraft? Ja, vi behöver ha en gemensam energipolitik och där ingår kärnkraften precis som, som alla andra saker. Men det är viktigt att se att vi har nu ett ramverk som vi måste hålla oss till. Och jag skulle gärna se att vi fick en bred överenskommelse kring detta. Därför att Jag tror att vi behöver skapa långsiktighet. Så här långt så, så kan man ändå konstatera att tack vare den överenskommelse som redan finns mellan de fyra partierna så har ju också investeringarna ökat. Så att vi ser ju framför oss en, ett energiöverskott här framöver. Eh, och Det är ju det som eh, vi behöver för svensk industri och, och, och svensk företagsamhet. Till sist, eh, ni genomför en viss skattelättnad för pensionärerna nu. Tycker du att klyftan mellan skatt på pension och skatt på arbete är lagom stor i och med det här? Jag tycker att vi har förbättrat villkoren framförallt för de sämst ställda pensionärerna. Centerpartiet gick in i de här budgetförhandlingarna med den ambitionen att höja för dem. Till det ska man säga att vi ökar ju pensionerna i, generellt tack vare att fler arbetar. Men behöver Och det så ni det sänka pensionärernas skatt ytterligare? Vi behöver öka de, de ekonomiska möjligheterna framförallt för de sämst ställda pensionärerna att klara sig själva. Och det gör vi ju med den reform som vi nu genomför. Mod Olofsson, tack ska du ha. Tack så mycket. E